rymden. Innan vi drar igång så har jag ett par ordningsfrågor eftersom jag vet att vi har blivit några som har kommit till här idag. Och om vi skulle behöva utrymma lokalen så har vi nödutgångar där. Vi har nödutgångar där uppe i hörnan när ni kom. Och vi har nödutgångar precis bakom draperierna här vid mig. När ni är i lokalen, när ni är här på konferensen överhuvudtaget, bär namnbricka. Det är en ren säkerhetsåtgärd. Och eftersom vi har direktsändning med Sveriges Television, TV Forum, idag så kommer jag vara extra hård med tidhållningen så att ni vet om detta. Och med detta, mina vänner, så tar vi väl och inleder. Och jag ska be att få lämna över till Sveriges försvarsminister Peter Hultqvist. Vi ger honom en varm applåd. Tack så mycket. Ers kungliga höghet, ärade konferensdeltagare, mina damer och herrar. Så här inledningsvis vill jag bara konstatera att omvärldsläget har förändrats. Det berördes grundligt här igår och jag kommer inte att gå in på det då särskilt mycket utöver det som redan är sagt. Men mot bakgrund av gårdagens diskussion så vill jag ändå göra följande markering. Vi måste göra vår egen försvars- och säkerhetspolitiska hemläxa. Det handlar om de utmaningar vi har framför oss konkret när det gäller vår egen försvarsmakt. Det gäller personalförsörjning, det gäller att öva förbanden tillräckligt, det gäller att se de problem vi har på materielsidan och det gäller den samlade militära förmågan. Det här är det viktigt att fokusera på. Det får inte bli så att politikerna nu flyr in i NATO-diskussion för att slippa ägna tid och kraft åt det mest grundläggande, det vill säga uppbyggnaden av svenskt försvar. Det här är enligt min mening den största utmaningen vi har framför oss. Andra må ägna sig då tid åt stora och omfattande debatter när det gäller den här utredningen om NATO-medlemskap och att det ska framstå som en lösning på i stort sett de flesta problemen vi har. Men jag tänker koncentrera mig mer på det handfasta och vardagliga och nödvändiga arbetet som rör svenskt försvar och svensk försvarsförmåga. Och för mig gäller i grund och botten den strategi som försvarsberedning ställer sig bakom, det är den som gäller. Här på morgonen har jag mött en del spekulationer om att jag och utrikesministern skulle ha någon sorts olika uppfattningar om behovet av en NATO-utredning. Jag kan bara säga så här för att göra slut på det där en gång för alla. Stoppa pipan i säcken redan nu. Det finns ingen åsiktsskillnad att diskutera. Vi står nu i Sverige inför att ta fram ett inriktningsproposition för det svenska försvarets framtid. Försvarsmakten har inför det här arbetet presenterat ett gediget underlag. Samma sak gäller för MSB och andra myndigheter. Det är ett arbete som kommer att påverka förutsättningarna för det svenska försvarets framtid och även Sveriges grundläggande förtroende i vår nära omvärld. Under de kommande åren måste den viktigaste prioriteringen vara att höja den operativa förmågan i krigsförbanden. Det handlar då om kompetens och förmåga att klara fredstida uppgifter, men också uppgifter vid höjd beredskap och krigsförhållande där det ytterst handlar om att kunna möta väpnat angrepp. Att satsa på ökad övningsverksamhet är här avgörande och då bland annat med kvalificerade och större förband. En åtgärd som regeringen nyligen vidtagit är att öppna för repetitionsutbildning av krigsplacerade värnpliktiga. Överbefälhavaren har välkomnat den möjligheten. Det här var ett nödvändigt beslut. Det är inte rimligt att ha 7000 personer som är krigsplacerade som inte kan övas. Detta är inte rimligt och det var nödvändigt att ta det här beslutet. Samtidigt måste tröskeln för angrepp på Sverige och vår suveränitet bli högre. Allt annat vore i den här tiden att ge fel signaler. Men trovärdigheten i den egna befolkningens och omvärldens ögon, det är ingenting som ger sig självt. Det kommer att kräva hårda prioriteringar, men också en insikt om tre grundläggande förutsättningar. 1. Den från flera partier uttalade ambitionen om att öka vår egen militära förmåga måste ställas i relation till utvecklingen av militär förmåga ser ut i vår nära omvärld.
Så vi måste ställa det vi gör i relation till hur utvecklingen ser ut i vår nära omvärld. I Ryssland satsas just nu stora belopp. Omfattande övningsverksamhet genomförs med en stor komplexitet och man tvekar inte att använda militär makt för att nå sitt politiska syfte. De åtgärder vi vidtar kan inte bara betraktas utifrån isolerade svenska förhållanden, utan de måste sättas in i hela sammanhanget med Baltikum, Östersjöperspektivet, länderna runt Östersjön och den vilja som vi har gett uttryck för i solidaritetsförklaringen. Vi kan inte mäkla oss ur den verklighet som råder, utan Sverige måste anpassa den försvarspolitiska strategin efter denna. Det som till äventyrs spekulerar i att använda militära maktmedel mot Sverige eller länder i vår närhet ska förmås att avstå från de avsikterna. 2. Det som kallas för basplattan i det svenska försvaret måste få stor uppmärksamhet. Debatten kan inte bara koncentreras till nya avancerade vapensystem där de olika insatserna ekonomiskt ligger långt fram i tiden. Vi måste se till sådant som stabiliteten i den grundläggande personalförsörjningen. Enskild soldats utrustning, kommunikationssystem, standardfordon, vidmakthållande av materiel, förnyelse av gamla vapensystem och logistisk förmåga. Det är sånt som hör till och är avgörande för krigsförbandens tillgänglighet och förmåga. Om inte det här klaras ut på ett rimligt sätt så förtas och förminskas effekten av övriga satsningar. Basen måste fungera, det mest grundläggande måste fungera om det övriga också ska anses fungera. 3. Försvaret av Sverige utgör i första hand ett försvar av det egna territoriet. Men det måste också betraktas som en del i ett nätverk för stabilitet och säkerhet i norra Europa. Det innebär att vi tillsammans med andra demokratiska länder i vår närhet bygger säkerhet. Vi deltar i övningsverksamhet tillsammans, vi samverkar om underrättelser, vi delar erfarenheter, samarbetar i internationella operationer. Någon påstod igår att vi står ensamma idag. Det är en omodern och falsk verklighetsbeskrivning. Vi ingår i ett omfattande nätverk av samarbete med andra länder och organisationer. Det som påstår idag att vi är ensamma har en resa att göra för att anpassa sin egen verklighetsuppfattning. Jag väljer att leva i nuet och se och uppskatta de samarbeten och djupa relationer som vi har och som jag själv också upplever i vardagen. Jag inser vikten av att vårda och utveckla dem istället för att låtsas som det inte finns. Det här är viktigt. Och för att kunna delta i krishantering så är grunden att skapa en förmåga att kunna ge och ta emot stöd. Och här är relationen till FN, till EU, NATOs partnerskap, den transatlantiska länken viktig. Och Sverige har ett åtagande till länderna i vår nära omvärld. Varje land i norra Europa måste ta sin del av ansvaret för säkerheten. Och låt mig i detta sammanhang också säga att Sverige kommer även i framtiden att bidra för att bygga säkerhet internationellt. Svenskt försvar står inför stora utmaningar. Och det samma förhållande gäller för försvarspolitikerna. Och det är ett stort ansvar med mycket allvar. Men jag känner ändå en glädje och tillfredsställelse över att vi på den här korta tiden i regeringsställning kunnat etablera en relation av närhet, förtroende och konstruktivt utbyte mellan regeringskansli och försvarsmakt. Vi måste arbeta tillsammans. Det är svenska folket som är uppdragsgivaren. Är vi öppna om problem, lägger korten på bordet och ser saker som det är, då kan vi också hitta lösningar tillsammans. Då kan vi klara de gemensamma utmaningarna. Annars är vi alla förlorare. Det måste vara slut på vi och dem, och det är det nu. Det är slut på vi och dem i relationen mellan försvarsmakt och regeringskansli. Nu är det vi tillsammans, givetvis utifrån våra respektive roller. Det är det som gäller. Före jul så bjöd jag in de partier som står bakom försvarsberedningens rapport till samarbete kring den kommande inriktningspropositionen. Jag är tacksam för att man accepterade inbjudan. Jag tror det är mycket viktigt att vi inte minst i de här tiderna vi nu lever i kan försöka samla med gemensamma ansträngningar en bred majoritet kring säkerhets- och försvarspolitiska beslut. Det är ett viktigt stöd för de som har att utföra uppgifter
inom Försvarsmakten, både nationellt och internationellt, men det är också en viktig signal till omvärlden. Arbetet kommer att ledas av min statssekreterare Jan Salestrand. Siktet är inställt på att lägga en proposition i slutet av april. Jag vill inte föregripa det här arbetet, men jag tycker att med tanke på läget i vår nära omvärld och hur det ser ut i Östersjöområdet så är det rimligt ändå att säga något kort om Gotlands oerhört viktiga position. Från militärstrategisk synvinkel har Gotland en viktig roll för kontrollen av sjö- och luftvägarna till Baltikum. Den militära närvaron och övningsnivån måste hållas generellt hög. En militär lednings- och planeringsfunktion bör placeras på Gotland. Vi måste ha en hög närvaro av den flygburna incidentberedskapen. Vi måste ha en marin närvaro. Vi måste ha närvaro av arméförband inom ramen för den övningsverksamhet vi har. Det här är exempel på ett antal åtgärder. Det är ett strategiskt intresse att ha en militär närvaro på Gotland. Inför det kommande arbetet med inriktningspropositionen är det också viktigt att markera totalförsvarets viktiga roll. Att planera för det civila försvaret är nödvändigt. Här har vi en omfattande hemläxa att göra. Det civila försvarets stöd till Försvarsmakten i händelse av höjd beredskap, krigsfara eller krig är avgörande. Det handlar om sånt som logistik och försörjning, drivmedel, elektricitet, telekommunikation och sjukvårdsresurser. Samhällets samlade resurser måste då kunna användas på ett rationellt sätt. Och på det här området finns det oerhört mycket att göra. Det är en stor utmaning vi har framför oss. Men den ändå enskilt viktigaste förutsättningen för att Försvarsmakten ska få en erforderlig operativ förmåga långsiktigt, det är en tryggad personalförsörjning som fungerar med djup stabilitet. Försvarsmakten bedriver här ett aktivt och bra arbete för att rekrytera och behålla personal, men det finns svagheter, det finns risker. Vi konstaterar att kontinuerligt heltidsanställda soldater i stor utsträckning hoppar av efter cirka 4 år. Vi ser rekryteringsproblem när det gäller tidvis anställda soldater. Eller heltidsanställda soldater. Men det görs flera saker för att kunna bidra till en stärkt personalförsörjning. Före årsskiftet så kom en personalförsörjningsutredning och redovisades som tillsattes av förra regeringen och som kom till efter ett utskottsinitiativ i riksdagen. Utredningen har lämnat förslag på hur man ska stärka systemet ytterligare kommer nu att sändas ut på remiss. Regeringen fattade i december, vilket jag berörde tidigare, beslut om tjänstgöringsplikt för all krigsplacerad personal, vilket gör att Försvarsmakten förfogar över hela krigsorganisationen vid övningar. Och enligt med försvarsberedningsförslag planerar vi att övergå från 3 månaders grundläggande militär utbildning till en grundutbildning som ska omfatta även befattningsutbildningen och därmed göra den enskilde krigsplaceringsbar. Även om man väljer att inte fortsätta som hel- eller deltidssoldat eller sjöman. Men vi måste också ha en beredskap att vidta ytterligare åtgärder om det visas att det ska krävs. Därför kommer vi att tillsätta en utredning som ska titta på kompletterande möjligheter. Liknande till exempel de norska och danska systemen som kombinerar en värnplikt med en professionell organisation. Det måste finnas en plan B om nuvarande personalförsörjningssystem inte visar sig hålla. Jag tycker att det ingår i ett grundläggande ansvar för framtiden. Hoten mot säkerhet är gräns- och sektorsövergripande. Det handlar om hur vi ska kunna möta påverkanskampanjer, terrorism, sabotage, cyberangrepp. I inriktningspropositionen måste vår förmåga att hantera de allt större utmaningarna på bland cyberområdet hanteras. Våra verktyg, det vill säga den reella operativa förmågan, ska vara av ett sådant slag att vi kan försvara oss effektivt, men också grundligt förebygga att svenska system slås ut eller attackeras, som vi såg skedde i Estland 2007. På detta område är det mycket viktigt att kunna agera på ett robust sätt. Det kan nämnas att Danmark beslutat om att bygga upp en offensiv cyberförmåga och har avsatt närmare 500 miljoner till detta fram till 2017. Utmaningarna inför framtiden i en osäker värld är stora. Ytterst syftar vårt agerande till att bevara freden och stabiliteten. Krig och konflikter med de förödelser som det skapar ska till varje pris undvikas.
Men som världen ser ut med historiens erfarenheter i grunden så behövs en fungerande och effektiv försvarsmakt som en del i strategin för att undvika konflikter och att göra utrikes- och säkerhetspolitiken trovärdig. Därför har det inriktningsbeslut som riksdagen har att fatta under våren 2015 stor betydelse för Sverige och stor betydelse för vår nära omvärld. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack så mycket, Peter Hultqvist. Du gav ju oss en väldigt bred exposé utav de utmaningar som försvaret står inför idag. Du pekar på behovet utav att vi återvänder lite grann till basic, att vi tittar på personalförsörjningen, att vi ser på övningsverksamheten, att vi ser på materialförsörjningen. Och det här handlar ju om ekonomi, och det handlar om ekonomin för 5 år framåt. Har du bättre tumme med din finansminister än vad dina företrädare hade med sin? Ja. Jag tror att det handlar inte om mig. Jag tror att det handlar om de reella behoven, och att jag tror att det finns en insikt om att vi måste göra någonting. Och vi har ju en omvärld som dessutom har förändrats. Och jag tror att den försvarspolitiska debatten också har lett till att de olika saker som måste åtgärdas har blivit tydliggjorda. Däremot ger jag mig inte in idag och spekulerar om pengar. Inte ett enda öre tänker jag prata om. Därför att det här får komma ett senare skede. Men det kommer inte vara någon överraskning för Magdalena Andersson att du kommer vilja ha mer pengar i försvarsbudgeten? Vad som är en överraskning för henne eller mig, det är någonting som stannar mellan oss. Sen har du ju också i Finansdepartementet ett miljöparti att arbeta med som kanske har lite andra uppfattningar. Men de anser du att du kommer kunna runda? Det var ju så här att jag kan ju konstatera när jag läser Hans Wallmark i Svenska Dagbladet idag att Moderaterna har ju gjort en resa här nu på slutet där man inser sina felaktiga steg i tidigare skede, bland annat i synen på Ryssland. Och jag kan väl också konstatera att Miljöpartiet har ju accepterat det som står i försvarsberedningen, vilket tydliggjordes i regeringsförklaringen. Så att jag är rätt så optimistisk om framtiden när det gäller att kunna hitta en bred överenskommelse. Och jag har inte upplevt Miljöpartiet som ett problem hittills under regeringsarbetet när det gäller det här. Och nu när du refererar till Hans Wallmark så ser det lite grann ut som vad var det jag sa? Ja, om man tolkar det så är det väl så. Om vi då tittar lite grann, just på personalförsörjningen, så kommer du ju nu att tillsätta en utredning. Du kallar detta för en plan B. Och en del har ju då talat om att detta innebär någon typ av allmän värnplikt som återinförs. Men det är ju inte riktigt det du är ute efter, eller hur? Berätta, vad är dina tankar? Ja, det är ju så att det här handlar ju om att vi måste se att vi har en stabilitet i personalförsörjningen. Nu har vi det system vi har. Det drevs igenom med 3 rösters övervikt i riksdagen. Jag har länge talat om att vi bör titta på det norska och danska systemet där man har en kombination av professionell organisation och någon form av värnplikt anpassat till dagens förhållanden. Och där handlar det om att hur ska vi se till att vi har krigsförband som fungerar långsiktigt. Att vi har en stabilitet i organisationen så att vi vet att när vi behöver det så fungerar det. För hur än det är så måste vi ta på allvar det här som vi ser som de skavanker och brister som vi har att hantera idag. Och det är möjligt att det kommer att kunna behöva kompletteras. Och visar det sig att vi är i det läget, då ska vi inte stå handfallna, utan då ska vi ha en plan B så att vi vet vad vi gör. Då ska det vara förberett och klart. Och det gäller att laga efter läge, men då måste man ha fixat lite granna i förväg. Jag menar, det här som vi gör nu när vi ska repetitionsöva värnpliktiga som är krigsplacerade, det är ju att öppna upp så att Försvarsmakten kan hantera hela sin krigsorganisation. Så att jag menar, det är en rätt så rationell åtgärd som är en signal till omvärlden och en signal till svenska folket. Det vi använder, det vi möjliggör att använda vår totala resurs. Du är ju en rutinerad försvarspolitiker, du har varit med i många år, men du fick ju ändå en chockdebut som försvarsminister under den period när de flesta läsare loggade in på datorerna på regeringskansliet, så tvingades du inse att det fanns ubåtar som kränkte svenska farvatten. Vad tänkte du då? Ja, det är klart att när Börje Andersson, som också från Borlänge, blev försvarsminister, så hamnade han också i en ubåtsjakt i stort sett direkt han var på försvarsdepartementet. Så Men han åkte ju hem sen efter Jag funderar över ödets ironi.
Det var väl det första jag gjorde. Sen kan vi säga så här att nu har jag faktiskt varit försvarsminister längre än Börje Andersson. Så då sitter du kvar? Så jag har glidit över den gränsen. Så du sitter kvar, det känns tryggt. Vi har en fråga från golvet här nere. Jag ska släppa in Daisy Balkin, varsågod. Hej försvarsministern. Du är ju en klok karl. Och vi har ju träffats i flera tillfällen. Inte för inte så länge sedan så gjorde jag en intervju med dig. Och där sa du väldigt mycket bra saker. Och det sa du denna gången också. Men när du nu står på scenen som försvarsminister för första gången här i Sälen. Och jag vet att du pratat om folkförankring förr. Så nämner du inte ett endaste ord om folkförankringen. Du nämner ingenting om hemvärnet. Och ingenting av de frivilliga försvarsorganisationerna. Och jag behöver inte gå in på det med att vi vet ju här vad det hjälper till när det gäller personalförsörjning och totalförsvarsinformation. Och också att det är ett billigt alternativ. Och då menar inte jag billigt billigt utan jag menar ekonomiskt billigt. Får du kommentera det, Peter? Att aktivera tjänstgöringsplikten för före detta eller för värnpliktiga som är krigsplacerade är ett sätt att utnyttja en folkförankringspotential som finns i Försvarsmakten, och det har pratat om en hel del idag. Sen delar jag din positiva syn på frivilliga organisationerna, och här är det viktigt också att försvarsberedningen eller de partier nu som ska jobba med inriktningspropositionen tar till sig många av de bra saker som står i försvarsberedningens rapport när det gäller dels hemvärnet men också frivilligorganisationernas möjlighet att bidra till samhället. Så att jag ser framför mig här en möjlighet och en chans för de här sex partierna att faktiskt göra någonting positivt åt det som du pekar på. Så jag återkommer till det. Då ska jag släppa in nästa frågeställare från mikrofonen. Varsågod. Tack. Mitt namn är Anna Ek. Jag kommer från Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Jag vill börja med att tacka Peter Hultqvist för ditt initiativ att göra en oberoende utvärdering av Afghanistaninsatsen. Jag tycker det är jätteviktigt att alla de som har engagerat sig både civilt och militärt för Afghanistan får kännedom om de positiva effekter man kanske har haft och vad som hade kunnat göras bättre. Så jag vill tacka dig för det initiativet, det är jätteviktigt. Och så vill jag ha din fråga, tack. Ja, den kommer nu. Vårt internationella engagemang i fredsinsatser grundar sig också på skydd av demokrati, frihet och mänskliga rättigheter. Jag skulle vilja fråga dig, Peter Hultqvist, om vi tittar på en annan del av försvarspolitiken där vi samarbetar väldigt tätt med diktaturer, och vi beväpnar förtryckare, krigförande länder. På vilket sätt tycker du att det stärker Sveriges säkerhet, och kommer du ta initiativ till att avbryta det militära samarbetet med Saudiarabien i år? Har du Saudiarabien igen? Favoritrepris, Peter? Ja, det där är en mycket viktig och både spännande och känslig och avancerad frågeställning. Om vi säger så här, hela vapenexportfrågan hanteras ju nu inom ramen för KEX-utredningen. Och det regelverk som ska gälla i framtiden måste verka fram ur sig det arbetet. Och jag kan ju konstatera att en av ingångsvärdena i det jobbet har ju varit att stärka den här demokratidimensionen i sammanhanget. Så att jag vill väl inte föregå den här utredningen. Jag konstaterar att den pågår, och jag förväntar mig att få se de här förslagen, så får vi ta ställning till dem så småningom. Men jag vill också säga att vi måste ha en bred politisk överenskommelse även på detta område för att kunna åstadkomma en stabilitet som fungerar. Mm. Tack så mycket, Peter. Då ska vi se om vi har lite Twitterfrågor som har kommit in. Vad säger Johan Arnefelt, vår Twitterredaktör? Vi har flera Twitterfrågor. Vi sätter igång direkt. Det gör vi. Från Charlie Salonius Pasternak. Med tanke på det svenska försvaret här och nu, hur kan ni hjälpa grannarna enligt solidaritetsdeklarationen, till exempel då Finland? Vi kommer här senare idag, Carl Haglund och jag, att presentera en rad idéer och förslag på hur vi kan samarbeta på olika sätt som faktiskt bidrar till att utveckla vår gemensamma förmåga och är en signal till omvärlden också om så här, positivt militärt förmågeutvecklingssamarbete. Göra många saker konkret i vardagen, men det återkommer vi till. Sen hur solidaritetsförklaringen tas i uttryck i ett skarpt läge, det kan man inte svara på förrän man är i det skarpa läget.
Det är först då man vet vilka insatser man eventuellt kan hjälpas åt med. Och det kan vara allt ifrån så här, humanitära civila insatser till också militära. Så att det här kan man, det blir spekulationer om jag går in djupare i det här just nu. Men du verkar inte lita lika tungt på den här solidaritetsklausulen som dina borgerliga företrädare gjorde. Nu förstår jag inte vad du menar. Jag menar att dina tidigare företrädare hävdar mycket väl att vi har den här solidaritetsklausulen som kommer bistå oss och kommer hjälpa oss och som gäller. Du uttrycker viss tveksamhet för situationen. Jag har inte uttryckt någon tveksamhet. Jag har bara sagt att det är givet läge. Det är först då man vet vilket uttryck den tar sig. Och vad man måste sätta in för medel. Ja, precis. Så att jag har inte tvekat, utan det är mer frågan om att försöka förklara att det här kan man inte spekulera om i förväg. Got your point. Då tar vi nästa fråga. Vi fortsätter. Hur resonerar försvarsministern inför kommande proposition avseende resurser till civila försvarsförmågor, bland annat mot bakgrund av försvarsmaktens beroende av dessa? Från Kristina Syk. Jag tog upp det här då i mitt anförande, att totalförsvarstanken är oerhört viktig i samband med inriktningspropositionen, och där måste det civila försvaret då uppgraderas utifrån nuvarande position. Och det handlar ju då om att ha ett civilt försvar som i ett skarpt läge ska kunna vara ett stöd för försvarsmakten. Och det handlar ju då om allt ifrån logistik, drivmedel, elektricitet, telekommunikationer, sjukvårdsmateriel och vad olika företag och andra kan bidra med i det här läget. Så att det där har jag markerat. Och då tar vi en tredje och sista Twitterfråga för den här omgången. Vi går vidare. Vi är många på förbanden som efterlyser en större beredskapskontroll för att hitta egna brister, förmågor. Hur ser försvarsministern på det? Frågar herr Flax. Jag tycker att beredskapskontroll är någonting positivt och bra. Och det är någonting som vi också har diskuterat en hel del på departementet. Det är någonting som jag tycker att man ska arbeta med på ett kontinuerligt sätt. Och då har vi en sista fråga från golvet där nere. Varsågod. Kan jag få en lampa på en strålkastare? Där, kom. Tack. Alexander Gabelic, ordförande i Svenska FN-förbundet. Jag vill fråga försvarsministern om hur han ser på den framtiden när det gäller svenskar i FN-ledda insatser. Från FN-förbundet har vi välkomnat det här trendbrottet med 250 stycken till Mali. Vi kommer att höra mer om den, om de frågorna senare under de här dagarna. Men vad säger du med tanke på att vi har väldigt få svenska internationella insatser? Och det vi också har diskuterat tidigare med dig innan du var försvarsminister, att det inte är antingen eller, utan man också går tillbaka till försvarsberedningen, att vi ser värdet av att svenska soldater, män och kvinnor deltar i internationella insatser, men också att Sverige kan spela en väldigt viktig roll i FN-ledda insatser. FN-ledda insatser, vilken roll kommer Sverige ha i dem, Peter, framtiden? I grunden har jag ingen annan uppfattning än Alexander att vi måste medverka i detta, och det är precis som du säger att målinsatsen är ju en rejäl förskjutning i sammanhanget där vi nu går in i den. Men den är ju också en väldigt avancerad och krävande insats. Det är ingen enkel insats. Det har vi pratat om i andra sammanhang. Men vi är ju positiva till det, och det parti jag representerar ser ju gärna medverkan i FN-operationer och FN-ledda insatser. Så att vi har nog samma syn. Och vi kommer att återvända till Mali och till frågan om Mali och lägen i Mali lite senare idag. Jag skulle bara vilja höra med dig avslutningsvis innan jag bryter för just det här passet, Peter. Vi har ju vridit om, säkerhetspolitiska bilden har ju förändrats så dramatiskt, så vi har vridit om då från ett insatsförsvar där vi börjar diskutera nu med försvaret och hemmaterritoriet. Det är en del då som menar att vi måste koncentrera resurserna på vårt närområde, kanske avbryta den här typen eller dra ner på vårt deltagande i internationella insatser som vi har varit aktiva i tidigare. Hur ser du på det? Tror du att balansen kommer att vara ungefär likadan, eller ser du något skifte i detta? Alltså det har ju redan skett ett skifte på det sättet att idag har vi en oerhörd koncentration på att diskutera det svenska försvaret utifrån en nationell dimension och utifrån en nordeuropeisk dimension. Det har ju, om vi går tillbaka i tiden, så var det ju bara internationella operationer som det var fokus på. Va? Så att där har vi en grundläggande förändring. Sen har vi en grundläggande förändring i att nu är vår närområde aktiverat på ett helt annat sätt med all verksamhet på Östersjön. Vi har alltså en annektering av Krim, vi har en väpnad konflikt i Ukraina, vi har press på de baltiska länderna. Det är massa saker som pågår hela tiden, och det är klart att då blir ju den nationella dimensionen viktigare. Det är både och det handlar om. Sen får man alltid se från tid till annan hur balanserna ska se ut. Men jag har också sagt i många sammanhang att vi måste medverka i olika typer av internationella
operationer. För det bidrar också till att bygga säkerhet för Sverige. Och det bygger man genom samverkan med andra. Då säger jag stort tack till försvarsministern där. Vi återkommer till dig och Finlands försvarsminister lite senare. Men under tiden ger vi dig en varm applåd. Och nu, mina vänner, det har ju diskuterats en hel del ekonomi under de senaste åren. Vi har ju också hört hur Sveriges överbefälhavare har talat mer än klarspråk om de brister som har funnits i finansieringen och de brister som har funnits mellan ambition och faktiskt förmåga. Vi ska nu få höra lite grann om ÖB:s reflektioner inför det nya försvarsbeslutet som kommer tas här under våren. Så vi hälsar välkommen till Sverker Göransson, Sveriges överbefälhavare. Sverker, ordet. Om ni noterade så gick jag lite försiktigt, men det är med hänsyn till de skavanker jag har i försvarsmakten. Nej. Ers kungliga höghet, konferensdeltagare, mina damer och herrar. Det är oerhört spännande utifrån vad vi har hört de senaste dagarna att stå här igen. Men jag vill innan jag går in på det också understryka, och vi återkommer till det. Det är fantastiskt spännande och också hedrande för mig att ha alla mina nordiska kollegor här, vilket är någonting unikt. Och det ska ni också notera, för det understryker en hel del av de sakerna vi har pratat om när det gäller att göra saker tillsammans. Och alla de här herrarna är kända för mig. Och jag är i någon mån lite känd för dem också efter de snart 6 åren. 2015 påstår jag blir ett år av försvarspolitiska vägval. Ett nytt försvarsbeslut, precis som ministern sa, ska lotsas fram. Även under gynnsamma förhållanden påstår jag att det här är en komplicerad process. Och i år, icke minst med anledning av det vi har hört både igår och idag, så är det ännu större än vad det vanligtvis skulle vara. Vi ser en utveckling i vår nära omvärld, och som vi pratade intensivt om igår, som kräver vår fulla uppmärksamhet. Ubåtskränkningen i Stockholms skärgård i fjol var uppseendeväckande, men jag säger, den kom inte som en blixt från klar himmel. Molnen har hopat sig ett tag. Om vi riktar blicken bortom det här, vårt eget närområde, avtecknar sig också, som beskrevs igår, en värld präglad av diverse säkerhetspolitiska utmaningar. IS härningar i Mellanöstern, rebellgrupper i Mali, som vi kommer att höra mer om senare. En pågående konflikt i östra Ukraina. Lägg där till illdöden i Paris förra veckan, som utgjorde en fruktansvärd påminnelse om det hot som terrorismen utgör. Och som också då understryker att även inom detta område behöver vi agera tillsammans. Nationellt, men också internationellt. Till detta ska man då lägga våra egna förutsättningar. Och jag uttrycker mig försiktigt. Jag säger, en turbulent höst utmynnade som bekant i decemberöverenskommelsen mellan regeringen och allianspartierna. Och jag säger, det är med stor tillfredsställelse jag konstaterar att försvars- och säkerhetspolitiken var ett av de 3 områden som utpekades för blocköverskridande samtal. Som framhålls i överenskommelsen så är det ju också omvärldsutveckling som lägger den grunden och det tydliga fokuset på ett nationellt intresse. Och det är också logiskt mot bakgrund av den breda politiska samsyn som kom till uttryck i försvarsberedningens arbete. Och jag understryker, det ger ju en stadga åt den kommande processen som vi har all anledning att mycket fint vårda. Försvarsmakten redovisade i december sin syn på utvecklingen av svensk försvar de kommande 10 åren. Vårt svar till regeringen var resultatet av en unikt omfattande analys. Ett arbete som har engagerat hundratals medarbetare, både i högkvarteret och också ute på förbanden. Med utgångspunkt i försvarsberedningens rapport har Försvarsmakten i alla dess dimensioner och beståndsdelar studerats, bedömts och vägt samman. Under ett sådant arbete så blir det tydligt hur allting hänger ihop. Det är komplext. Den på pappret kanske mest närliggande lösningen är inte nödvändigtvis den bästa när allt placerat sin helhetsbild som framträder. Svåra prioriteringar och avvägningar
har varit nödvändiga inslag i detta arbete. Men våra förslag är resultatet av noggranna värderingar där tyvärr mycket valts bort. Men det grundar sig på operativa spel där systemets alla delar granskats och ställt mot varandra. Därmed illustrerar underlaget också att de ekonomiska ramarna omöjliggör en operativ förmågeutveckling som står i paritet med den omvärldsutveckling vi nu har diskuterat. Det beskrevs på sina håll när vi lämnade in det här att det var citationstecken beska besked från ÖB. Och det är sant att vi inte har dragit oss för att vara raka och tydliga i våra slutsatser. Men det är heller inte ett uttryck för överdriven alarmism. Jag har inte haft någon annan avsikt än att beskriva läget för svensk försvar så korrekt och vederhäftigt som möjligt. Varken mer eller mindre. Om slutsatserna kan tyckas dramatiska beror det på att dagen och morgondagen bitvis ter sig bekymmersam. Vi har ett gemensamt ansvar för utgångsläget och vad det är. Men vi har också ett gemensamt ansvar att vidta de åtgärder som omvärlden kräver av oss. Låt mig också poängtera att den ambitionsnivå som vi genomgående använder som referenspunkt inte är Försvarsmaktens utan Försvarsberedningen. Det vill säga en nivå som en bred politisk majoritet har identifierat som den som Sverige bör inneha. Inlämnandet av Försvarsmaktens underlag är ett steg på vägen i processen mot det nya försvarsbeslutet som vi nämnde. Men det markerar på intet sätt slutet på Försvarsmaktens deltagande i det här arbetet. Framtagandet av inriktningspropositionen kommer att väcka nya frågor, har redan gjort så, som kräver vår sakkunskap och våra bedömningar. Och för detta har vi ständig beredskap att hjälpa till. Överhuvudtaget har arbetet hittills underlättats starkt av den nära och förtroendefulla dialog som finns mellan myndigheten, regering, regeringskansli och riksdag. Och det vill jag också att vi ska värna. Försvarsberedningens omvärldsanalys och den därtill kopplade ambitionsnivån för svensk militär förmåga är väl underbyggda. Det balanserar varandra i bemärkelsen att ambitionsnivån är en logisk konsekvens av omvärldsanalysen. Det är den nivå som vi måste klara. Den centrala slutsatsen från Försvarsmaktens analys är emellertid att ett försämrat omvärldsläget kräver ökad förmåga i närtid. Det går inte att vänta till 2020 då huvuddelen av de ekonomiska förstärkningarna är tänkta att komma. Långsiktigt efter 2020 bör dessutom den ekonomiska nivån höjas ytterligare. En viss operativ förmågehöjning genomförs under perioden 16-20 i vårt förslag. En viktig del i detta är att vi nu framgångsrikt ser ut att klara den krävande men nödvändiga omställningen av personalförsörjningssystemet. I sig en samhällsreform i miniatyr. Men det finns fortfarande kvar utmaningar, precis som statsrådet nämnde. Men denna ökning motsvarar varken omvärldens krav eller den ambitionsnivå som försvarsberedningen ger uttryck för. Och blickar vi bortom 2020 så växer detta gap ytterligare. Bland annat på grund av ett betydande uppdämt behov av materiell förnyelse. Det råder således en grundläggande obalans på kort och lång sikt mellan de uppgifter som försvarsberedningen beskriver och de resurser som försvarsmakten förfogar över. De ekonomiska förstärkningar som föreslås av beredningen är mycket viktiga och mycket välkomna. Det utgör, påstår jag, ett nödvändigt trendbrott. Men det är samtidigt otillräckliga. Alltså hur jag än vrider och vänder så går matematiken inte ihop. Och jag har teknisk grundutbildning. Hur denna realitet ska hanteras blir förstås den centrala frågeställningen när vi nu går vidare och de politiska diskussioner som statsrådet som tog upp. Och jag inser till fullo utmaningarna. Beloppen är stora och framtvingar svåra prioriteringsdiskussioner. Men dessa måste vi klara som nation. Omvärlden tränger sig på. Utvecklingen i Östersjöregionen som har nämnts gör att de försvarspolitiska felmarginalerna snabbt minskar. Och vi kommer aldrig ifrån att säkerhet kostar. Som jämförelse, inget annat, är det värt att påminna om det politiska åtagande som NATO-länderna gjorde på toppmötet i Cardiff. Att inom 10 år nå 2% av BNP. En nivå
som det bedömdes som motiverad av säkerhetsläget. Låt mig framhålla att jag som överbefälhavare känner stolthet över den försvarsmakt vi har idag. Det är i flera avseende det vassaste och mest kompetenta försvarsmakt Sverige någonsin haft. Den är mindre, ja, men den är vassare och kompetentare. Dagligen gör soldater och sjömän strålande insatser i rikets tjänst, hemma såväl som borta. På samma sätt som hemvärnsförbanden och deras frivilliga organisationer gör också. Och det är syntesen av detta som vi också måste värna för framtiden. Ett närliggande exempel är det förband som vi ska prata om senare idag, Mali 01, som just nu är på väg till operationsområdet i västra Mali. Det blir ett krävande uppdrag, om det råder ingen tvekan. Men ett uppdrag jag är förvissad om att det kommer att lösa och klara på bästa sätt. Insatsen i Mali, liksom den förestående marina insatsen utanför Afrikas horn, visar att det finns behov av att använda försvarsmakten också utanför vårt närområde. Flödena där som vi är beroende av måste vi också vara beredda att bistå och hjälpa till. På samma sätt som vårt ramnationsansvar för EU-stridsgruppen, Nordic Battle Group, som nu står i beredskap från årsskiftet, visar att vi kan och vi vill bidra internationellt. Så jag säger att ett ökat fokus på närområdet är nödvändigt, men det får inte innebära ett pendelslag helt och hållet bort från det internationella där vi delar i den sammanflätande värld vi lever och vi sa tillsammans. Och om det sen är regi, FN, EU eller NATO, det spelar ingen roll, men vi har ett gemensamt ansvar där ute också. Underrättsoperationen i höstas förtjänar också att lyftas fram. Bekräftelsen av ubåtskränkningen var ett resultat av den tekniska och taktiska förmåga vi besitter. Låt vara att våra ubåtsjaktsresurser idag inte vad det borde vara. Men jag vill också i detta sammanhang betona vikten av det unisona ställningstagande från regering, från opposition. Signalvärdet i denna politiska samling kan inte överskattas. Det är en tydlig signal till vem det än var. Så mina besked ska inte tolkas som ett underkännande av det vi gör och har idag. Vi har en bra grund, vi är på rätt väg, men vi måste trycka på gaspedalen. Och processen mot ett nytt försvarsbeslut sker mot en fond av ökad osäkerhet i vår nära omvärld. Och i centrum för denna utveckling står Ryssland. Eftersom statsrådet avstod så lägger jag till lite om Ryssland så vi inte glömmer den frågan. Det ryska agerandet i fjol innebar, påstår jag, en vattendelare i bemärkelsen att landets ord och handling valde konfrontationens väg istället för dialogen. Revanschism och stormaktsambitioner är de tydliga drivkrafterna. Det ges fritt spelrop också till priset av internationell politisk isolering och också djup kris som vi hörde om igår när det gäller den ryska ekonomin. Min uppfattning är att en svensk bedömning bör utgå från följande huvuddrag när det gäller Ryssland. Ryssland fortsätter målmedvetet att stärka sin militära förmåga genom bland annat ökad övningsverksamhet och materielltillförsel. Försvarsutgifter fortsätter att prioriteras i ett statsfinansiellt perspektiv. Den ryska försvarsreformen paras med en allt tydligare politisk vilja att använda den mer potenta militärmakten. Tröskeln att använda militära medel har sänkts. Ryska överväganden och beslutsfattande sker inte på västerländska bedömningsgrunder. Även om vi tror oss ha en tydlig bild av de strategiska målen präglas landets kortsiktiga agerande ofta av snabba beslut och opportunism. Och vi måste anstränga oss ännu mer för att förstå och till någon mån förutse det ryska tänkandet. Närområdets militärstrategiska betydelse växer med följd att såväl Ryssland som NATO-ländernas militära verksamhet i och kring Östersjön ökar påtagligt. Samtidigt leder ökande verksamhet också till ökade risker för incidenter. Vi ser en ökad politisk polarisering mellan Ryssland och västländerna där klimatet i hög grad bestäms av president Putins konfrontatoriska retorik. Och som nämndes av FOI igår, det var ju symptomatiskt att den uppdaterade militärdoktrinen som Putin undertecknade under julhelgen tydligare än tidigare pekar ut väst och NATO som det överskuggande externa hotet.
Det har också nämnts, och det är viktigt, hybridkrigföring eller sjätte generationens krigföring sätts allt mer i system av den ryska statsledningen. En av de bärande tankarna är att nyttja motståndarens svagheter och skapa oklara beslutssituationer genom att röra sig i gråzoner mellan krig och fred och mellan civilt och militärt, och icke minst använda sig av informationsoperationer. Att utveckla motståndskraften i detta, som Försvarsmakten påpekade i sin perspektivstudie hösten 2013, blir viktigt, inte bara för Försvarsmakt, regering, utan också en rad andra myndigheter i den svenska samhällsstrukturen. Och här har både vi och andra västländer en hemläxa att fortsätta arbeta med. Sammantaget betyder detta att risken för incidenter med militära inslag i vårt närområde har ökat. Att så är fallet har vi ju redan sett konkreta exempel på. Vi kan heller inte bortse från risken att Ryssland genom olika slag av påtryckningar, militära och andra, kan försöka påverka sina grannländers beslutsfattande. Och som flera sa igår, vi bör räkna med att det skärpta läget har kommit för att stanna. Men jag säger ändå, att tala om ett nytt kallt krig är missvisande och leder oss fel i de försvarspolitiska slutsatserna. Vi ser den hårda geopolitikens återkomst i norra Europa, men utspelad med helt andra metoder och verktyg än den storskaliga invasionen. Någon förhöjd risk för ett väpnat angrepp mot Sverige ser vi inte idag. Men en väsentligt högre militär verksamhet i närområdet följer en ökad risk för konfrontationer, avsedda eller inte. Och främmande makts underrättelseverksamhet riktad mot vårt land har intensifierats. Det är något vi måste förstå, förhålla oss till och ta höjd för i kommande försvarsbeslut. Med det som grund drar jag för svenskt vidkommande följande slutsatser av den bilden jag har försökt skissera. Svensk militär förmåga måste stärkas i ett accelererat tempo och utifrån ett operativt helhetstänkande. De principer som bär upp 2009 års försvarsreform står sig, men takten i genomförandet måste ökas, såväl personellt som materiellt. Behovet av internationella samarbeten med likasinnade länder och organisationer ökar ytterligare. Och potentialen i ett fördjupat militärt samarbete med Finland är tydlig, vars en sida om Östersjön. Baserat på stark ömsesidig politisk vilja bör vi nu göra allt för att bryta ny mark. Detta kan också ge impulser som vi resonerar om till en bredare nordiska samarbetet, där Sverige i år är ordförande i Nordefco. Vi har varit hela tiden gemensamt överens om it takes two to tango, och sen hänger vi på beroende på vilka arbeten det är. Också som nämndes, av grundläggande betydelse är NATO-samarbetet, där genomförande av avtalet för värdnationsstöd blir en prioriterad uppgift. Och som statsrådet nämnde, USAs militära närvaro i vår del av världen är omistlig som ett uttryck för en stark transatlantisk gemenskap. Med ökad osäkerhet i vår omvärld minskar de försvarspolitiska felmarginalerna. Vi bör därför kontinuerligt värdera vår kompasskurs och vid behov vara beredda att anpassa vår operativa förmåga. Statuskontroller i prydliga femårsintervaller har en risk att bli för stelbent om omvärlden accelererar på det sätt som vi har sett nu. Det underlag som Försvarsmakten inlämnade för jul lyfter fram ett antal möjligheter men också begränsningar. Vi har lagt alla kort på bordet, precis som statsrådet sa. Fram till 2020 medger kända ekonomiska ramar en viss ökning av den operativa förmågan. Detta bör ske genom att så snabbt som möjligt fullt ut resurssätta den nuvarande organisationen. Och prioritet bör ges till personell tillväxt, övningsverksamhet och beredskap. Alltså att skapa närtida operativ förmåga. Som jag framhöll inledningsvis är det dock ett faktum att ökningen av operativa förmåga inte är i nivå med den utveckling som försvarsberedningen förutser kommer att prägla vårt närområde. Och det innebär ju också att ett sådant scenario utsätts oss för ökade, enligt min mening, oacceptabla risker. Och för att hantera dessa
krävs bland annat utökade personalramar och materiellanskaffning med fokus på så kallad mängdmateriel som också nämndes. Det ligger dock utanför den ekonomi vi har att röra oss inom just nu. I det underlag som Försvarsmakten har lämnat pekar vi hur den operativa förmågan kan lyftas, och vi visar det i 5 steg som är ett resultat också av de operativa spelen. Och det bör man göra innan man tittar på ytterligare investeringar i stridsflyg eller ubåtar. Det första steget syftar till att öka antalet kontinuerligt tjänstgörande till förmån för deltidstjänstgörande, tillföra resurser för materiellunderhåll samt öka övningsverksamheten. De övriga stegen riktar sig mot de olika stridskraftslagen för att ytterligare och successivt bygga den operativa förmågan. Det låter kanske inte så spektakulärt, men innan vi går vidare med anskaffning av nya plattformar måste vi ha lagt en ordentlig grund. En uthållig och användbar försvarsmakt bygger vi nerifrån upp, inte tvärtom. Här vill jag vara tydlig. Det viktigaste på kort sikt är att vi får den befintliga organisationen att fungera effektivt. Öva den, skapa operativ effekt, snarare än att utöka organisationen. Vi måste alltså ha en fungerande bas eller bottenplatta. Och det är där för Försvarsmakten också prioriterar anskaffningar, till exempel personlig utrustning med standardfordonsvisa, så att vi får olja i maskineriet för våra förband. Missförstår man inte, 70 istället för 60 JAS 39 Erik skulle också öka förmågan, och 5 ubåtar är fler än 4 under rätt förutsättningar. Men idag ger sådana tillskott inte det bästa bidragen till operativ förmåga, givet de ekonomiska ramar och förutsättningar och andra behov som vi har. En nyckelfråga som jag tror nästan alla journalister har pressat mig på är kostnaden för tilläggspaketen Försvarsmakten föreslår. Och jag har inte idag en exakt prislapp, för det beror på hur man kombinerar de här olika sakerna. Men det rör sig totalt sett om årliga miljardbelopp. Och regeringskansliet har begärt fördjupade underlag i de här frågorna. Vi håller på att arbeta med dem också. Det är det som är den fortsatta och kontinuerliga processen för att leda mot propositionsunderlag. Och vi kommer att leverera det efterhand i det arbete som nu pågår. Men media får höja sig lite. Rikskonferensen innebär en rivstart på årets försvarspolitiska debatt. Rimligt nog är intresset större än någonsin. Inramningen är en omvärld som håller oss på tå och skärper våra sinnen. Ur en livlig debatt ska ställningstagande utkristalliseras. Min starka förhoppning är att detta ska ske i bred politisk samsyn i Sveriges riksdag med försvarsberedningsanalys och ambitionsnivå som grund. Jag och andra försvarsmaktsföreträdare kommer att göra allt vi kan för att underlätta en sådan process. Men som jag sa inledningsvis, 2015 blir ett vägvalens år. Låt oss ta oss an uppgiften, vedmetna om att säkerhet faktiskt kostar. Och jag hoppas, Pernilla, att slutsatsen vid nästa års rikskonferens blir att vi klarar det provet. Tack så mycket. Tack så mycket, Sverker. Du har ju stått här under ganska många år och pekat på att behoven och anslagen inte har gått ihop. Att den ambitionerna som man har haft och den förmåga som man har kunnat fylla på med heller inte gått ihop. Tycker du att du har fått större gehör idag? Alltså det viktiga har ju varit under hela den perioden att skapa gemensamma utgångspunkter. Vilka förutsättningar har vi? Hur ser det ut i organisationen? Det uppfattar jag. Vi är vid en sådan punkt idag. Men det har också varit nödvändigt att utifrån Försvarsmaktens svar förklara olika ställningstaganden. Ja, vi är där idag. Men jag känner på något sätt också att det har krävt den här resan. Sen får vi inte sticka under stol med. Det var därför jag uttryckte att vi har ett gemensamt ansvar att vi står där vi står. Såväl myndighet som politiken. Mm. Och den måste vi vända nu. Och det har vi börjat, men det krävs mer. Och jag har en bil med många hästkrafter. Vi behöver accelerera i den här frågan också. Känner du att du har avancerat från särintresse till allmän intresse? Och det var en svår fråga. Jag uppfattar, om jag lyssnar på både gårdagen och den debatt som har varit egentligen under 18 månader, ja, såklart. Mm. Mm. Men det tror jag att alla egentligen på ett eller annat sätt har varit överens om. Punkt. Mm.
För några år sedan, alltså väldigt mycket av det här som handlar om anslag och annat handlar ju naturligtvis också med folkförankring, en förståelse bland människor i allmänhet, skattebetalare, att detta är viktigt. Du pekar på att säkerhet kostar. Vi har dessutom krympande felmarginaler. Vi har inte råd att göra fel på samma som tidigare. För ett par år sedan så chockade du Sverige, skulle jag vilja säga. Du chockade kanske inte deltagarna här, men du chockade Sverige genom att påpeka att det svenska försvaret skulle kunna stå emot ett angrepp under en vecka. Och många undrar då, är det en vecka som våra 40 miljarder räcker till? Men försvarsviljan såg ändå ut att öka. Nu har vi haft en ubåtsincident eller två till och med i svenska vatten här under hösten. Och många frågar sig, varför lyckas man inte få upp den här ubåten när man satt in allt det bästa Sverige hade? Ja, jag ställer ju motfrågan och det får gärna någon räcka upp handen i publiken som vill berätta vilket land som har lyckats med den här typen av operation att driva någonting till ytan. För det finns mig vetligt bara ett exempel och det berodde inte på vår vapeninsats. Det var någon som navigerade fel. Nej, men alltså detta är viktigt att förhålla sig till. Och det var ju medvetet också i beslutet från både insatschef och mig att vi bedrev en underrättsoperation i syfte att kunna bekräfta eller förkasta. Vi lyckades det genom ett mycket professionellt och taktiskt uppträdande med de sensorer vi har. Och som jag har svarat vissa som har ställt frågan, nu måste vi analysera det också. Var upplever vi att vi kunde öka effekten i den operationen ytterligare några steg? Och bestäm inte vad de är förrän man har gjort analysen. Och det tror jag vi ska göra. Sen är det viktigt att komma ihåg, IKFN-förordningen, och det är många som har undrat över det, där är ett delegerat ansvar till Försvarsmakten som går ner till enskild fartygschef som styr agerandet exakt hur det ska ske på svenskt territorialvatten respektive svenskt inre vatten. Och det gör vi också. Men det är inte när det gäller undervattensverksamhet så att man kan titta på det i kikarsiktet på samma sätt som man gör på backen. Det innebär ju också att i den här operationen, och vi har genomfört en operation, men vi har en väldig massa incidentrapporter under hösten, så gavs det inte sådana möjligheter. Då hade vi tagit till det greppet också. För det var ju många som trodde ändå att det här var en ubåtsjakt som pågick. Och läste man media så var det ganska upphetsat. Och det var många människor som var både oroliga och engagerade. Och sedan blev det då en underrättelseinsats istället. Under 80-talet så sades det att man faktiskt släppte ut ubåtar eftersom man utav politiska skäl inte ville upp dem till ytan. Hur kommenterar du det? Ja, det är ju enkelt, för jag har ingen aning om det var så eller ej. Men det står ju olika uppfattningar och det har ju läst och resonerats väldigt mycket av det. Jag har väldigt svårt att tro att man skulle ha gjort så. Det är konspirationsteorier eller? Ja, och de kommer ju alltid att förföljas av. På samma sätt som det ställdes frågor nu, kan det vara samma skäl som jag har pratat om tidigare? Och ni vet ju en del av mina företrädare som har engagerat sig med hull och hör i det här, för de upplever att det är emellanåt fel beskrivet. Alltså den verkligheten som de facto den marina personalen upplevde under de åren har inte fått komma till rätta riktigt ordentligt. Men det kommer alltid i sådana här saker att vara olika teorier. Därför det är väldigt svårt att visa i varje detalj svart på vitt. Styrkan i det vi gjorde nu under oktober månad, det var ju att vi kan visa, även om jag säger igen, jag kommer inte gå in på hur, men tekniskt vad som skedde. Det röder ingen som helst tvekan. Det är 100% säkert. Och det är ett gigantiskt steg som är jätteviktigt. Ja, jag skulle önska att jag också kunde peka ut det. Nationalitet. Jag kan inte det. Och det finns en teknisk förklaring till det också. Men jag tror den unisona signalen som jag pratade om, den sände en sån tydlig signal ut i världen i alla fall. Att hade jag och vi kunnat, så hade vi tagit till vapenvåld också. Mm. Mm. Och det kommer vi fortsätta göra. Mm. Och det är en signal så viktig som annan. Ja, det är en tröskel i sig. Nämnde jag här, det var många som upplevde ändå de här ubåtsincidenserna som är en väldigt obehaglig tidsresa tillbaka till 1980-talet. Men samtidigt så ser vi ju nu, det nämnde jag själv, var sjätte generationens krigföring. Vi ser en hybridkrigföring där man, som i Ryssland, Putin sänder in militärer, beväpnar milis och sänder in militärer utan nationsbeteckningar och annat. Hur hanterar man detta och hur förbereder ni er för den här typen av ganska smutsig, regellös krigföring? Det vi måste vara överens om först, vilket vi i våra studiearbeten tillbaka i tiden har redovisat också, jag nämnde perspektivrapporten hösten 13, det är ju att hybridkrigföring är egentligen ett samlingsbegrepp. Det finns konventionella delar i det, det finns både militära och civila delar i det, så att det är ju syntesen av detta som blir väldigt svår. Det vill säga man angriper oss där vi har svårt att sortera det, för vi har en historia, vi har i väldigt hög grad ett lagrum som har valt att sortera fred eller krig.
Och det är precis där man rör sig på den ytan. Och som du sa, man blandar militärt och civilt och förbanden har inte beteckningar. Hur ska vi bäst förberedas på detta? Ja, vi måste ju titta på de exempel vi nu upplever och applicera dem i vår försvarsplanering. Exakt hur det faller ut, det tänker jag inte stå och berätta här. Men att vi tittar på dem och använder det som grundval, det är såklart. Men detta tycker jag understryker ännu mer en viktig sak som vi har pratat om här också. Att försöka skapa hängrännor i systemen. För det är, ursäkta uttrycket, aktiebolaget Sverige som ska fungera. Så de resurser som vi har tillsammans med andra myndigheter, inklusive polisen, det är summan av det här. För hur lätt är det i början av sån här att tala om att det är ett väpnat angrepp? Eller för den delen storskalig terrorism? Och det är de här problemen vi måste brottas med. Då måste vi hitta system hur vi hjälps åt på vägen mot det svaret. Och det tror jag är viktigt. Och det har vi ju resonerat nu om också med koppling till illdöden i Paris. För det är lite samma tema där. Säkerhetspolitiken i täten. Men måste ju ha hjälp av andra entiteter i strukturen som kan göra delar av det här. Mm. Och vilka hinder ser du för den typen av samarbete? Är det legala hinder eller är det organisatoriska hinder? Ja, alltså jag ska ju vara självkritisk och konstatera. I många organisationer hos oss, inklusive oss själva, så sitter ju väldigt mycket i väggarna. Och vi måste bryta upp en del sådana och börja bygga broar mellan varandra och göra det ganska sjösfritt. För att vi gemensamt kommer alltid att vara starkare än vad vi är som enskilda eller ensamma, hur vi nu uttryckte det. Och det kommer ju också att leda till att vi upptäcker, ja men här behöver vi kanske justera lag eller förordning. Men det viktiga är ju att vi är överens om, och tar vi exemplet nu med Frankrike, så jag upplever ju till exempel att samverkan i Nationella rådet mot terrorism mellan Säpo, Försvarsmakt, FRA som exempel. Det är ett exempel där vi bygger vidare och utbyter information och det kommer att komma på fler områden. Ett jätteviktigt sånt här område är ju också kopplingen ut totalförsvar som vi är inne på, alltså civilt militärt. Hur agerar vi och hur fungerar samhällsstrukturen vid höjdsberedskap? Och precis som frågorna antydde, där har vi en del hemläxa att göra. För bristerna är mycket större, därför vi har lagt det åt sidan under lång tid. Mm. Men bekänn det och konstatera, vi måste ge oss på det. Och Helena återkommer ju till det också. Mm. Och bättre sent än aldrig. Nu ska vi öppna för lite frågor. Vi har lite Twitterfrågor, eller hur Johan? Hur ser det ut? Det har vi. Då tar vi ett dem. Helt gäng. Vi börjar direkt. Först efterfrågades en kommentar på den fråga som ställdes till försvarsministern om behovet av en större beredskapskontroll. Då ska jag säga med en gång, en del av den verksamhet som vi genomförde under andra halvåret 2014 var någonting som vi benämner utökad verksamhet. Där ingick både beredskapsövningar och beredskapskontroller. Det träffade inte alla förband på en gång utan det är utspritt över tiden, det kommer vi att fortsätta. Beredskapskontroller har också generellt genomförts med ett ansvar av stridskraftscheferna och kommer fortsätta vara så. Men vi har ökat den verksamheten och kommer fortsätta den vägen. För det är också att faktiskt ärligt testa sitt eget system och titta efter hur långt det räcker. Tar vi nästa fråga. Nyligen mördades en ISAF-tolk i Kunduz, Afghanistan. Hur avser Försvarsmakten hjälpa de efterlämnade lokaltolkarna som möjliggjort den svenska insatsen? Frågar Kallis Amid. Det arbete som har skett, det vill säga att utifrån flyktingkvoten arbeta med de som har varit anställda hos oss. Det arbetet tillsammans med Migrationsverket upplever jag har fungerat väl. Där vi också har värderat varje enskilt fall och agerat utifrån det. Nu kan jag inte i huvudet exakt hur många detta har omhändertagit. Men där kommer ju det också alltid vara någon som inte är nöjd med resultatet. Men jag upplever att den processen är mycket adekvat tillämpad och har fått fullt genomslag. Men hur kan detta få ta så lång tid, Sverker? Med tolkarna att hitta en lösning för dem. Ja, jag vet alltså, att det ligger ju inte på Försvarsmakten direkt, men ändå. Nej, alltså den viktiga frågan från början var ju att vi behövde ta ställning till först. Under vilka premisser skulle detta ske? Och då blev det flyktingkvoten som blev lösningen. Och sen har det varit ett intensivt arbete, och det är tillbaks nu, mellan Migrationsverket och Försvarsmakten som har skett. Ja, det var segt i starten, men det berodde att vi behövde reda ut hur skulle det gå till. När det väl kom igång så uppfattar jag att det arbetet som har skett har varit strukturerat och väl. Det har gjorts karriärväxlingsplaneringsresonemang med de lokalt anställda för att titta på olika möjligheter. Och vissa har valt att kliva på detta, andra inte. Samtidigt så är jag ju krass och konstaterar att man måste titta på den enskilda individen också. För alla de, precis som vi, har saker i bagaget. Det måste också värderas. Alltså det säger jag rätt upp och ner. Det måste man också titta på i de här sammanhangen. Och det har vi gjort. Men varför utnyttjar man inte en sån möjlighet till exempel? Att man rundar de här med flyktingmottagningen. Man gick runt till exempel. Gick ut till Sveriges arbetsgivare och sa anställ en tolk. Arbetskraftsinvandring. Den möjligheten har ju funnits och den har kunnat lösas med en gång. Jaha.
tänkte inte på det. Nej men alltså hallå, nu får vi hejda oss lite. Jag får, ska ju inte lösa alla frågor även i politiken. Du behöver inte göra det, Sverker. Det är andra kanske som borde ta det initiativet. Nu ska jag släppa in Allan Widman som står och väntar för mikrofonen ett tag. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Och det är precis som överbefälhavaren säger, så att det har funnits ett visst intresse kring frågan om de förutsättningar som vi har haft för vapenverkan inom ramen för underrättelseoperationen i höstas. Vi diskuterar ju ofta vilka möjligheter och begränsningar vi har när det gäller våra förmågor, men minst lika viktigt är att diskutera när ska vi ta upp och hur ska vi ta upp ett försvar av Sverige. Och jag tolkade nu överbefälhavaren som att det inte fanns förutsättningar för en vapeninsats. Och då är min fråga, berodde det på bekämpningsmässigt bristande förutsättningar, eller var det rättsliga förutsättningar som brast, eller var det möjligen både och? Bekämpningsmässiga. Det var ett väldigt kort och koncist svar, föredömligt. Då tar vi lite fler Twitterfrågor här uppifrån, Johan. Vi fortsätter. Det kom ju tidigare frågor om Sveriges eventuella stöd till till exempel Finland. Och nu frågar twittrarna och bloggarna som kallar sig reservofficer hur Sverige ska kunna ta emot militärt eller kanske civilt stöd med tanke på de många aktörer som skulle vara inblandade. En del, nu får vi backa bandet, för ibland får jag känslan av att vi upplever att vi gör ingenting i de här frågorna. Om ni nu tar som ett exempel resan vi har gjort via Nordisk stridsgrupp 2008, 2011 och nu 2015, så har vi där arbetat med den grupperna av länder för att titta både på avtalsfrågor och allting annat. Hur löser man när Finland behöver lagra utrustning i Sverige, vilket inte stämde med deras lagar? Allt det här har vi tagit oss förbi med enskilda nationella och bilaterala eller multilaterala avtal. Det är hanterat. Nu måste man gå vidare, precis som värdlandsavtalet med NATO gör gällande, och titta på övriga generella lagliga förutsättningar så att när vi bedriver övningar så kan vi ta emot och hjälpa till. Och det är utrett vem står för vilka kostnader när de tar med sig olika resurser. Så det jobbet går vidare och måste ner i beståndsdelar. Men man kan väl konstatera där att ha generellt avtal som vi nu skrev under och som vi juridiskt måste ta oss igenom, som inte bara gäller Försvarsmakten utan andra, och då pratar jag om NATO-avtalet, andra myndigheter också, det underlättar ju alla sådana här processer. Då blir det enklare. Men det är fortfarande så att det är ett enskilt beslut vid varje tillfälle vilka som ska komma och vilket land. Mm. Men om vi nu går det ännu längre och säger mellan oss, därmed har vi skapat mer och mer förutsättningar. Men glöm du inte bort den punkten vi återkommer till själv. Hela samarbetet som vi gör inom Nordefco, som är både operativt träningsmässigt, där gör vi ju de grejerna på daglig basis och tittar på förutsättningar att landa finska F-18 eller danska F-16 på svenska baser och vice versa. Och så genomför vi övningar. På motsvarande sätt, det gör vi nu gör mellan svenska och finska marinen. Mm. Och det är genom att öva så. Det finns deviser som säger train as you want to be able to fight. Det är precis det går ut på. Då tar vi en sista Twitterfrågan innan jag rundar av här. Ser du en motsägelse med att diskutera NATO och diskutera Sveriges försvarsförmåga? Frågar Sebelon Kallander. Jag tycker ju det är underbart när man kan avvisa en fråga, konstatera NATO-frågan är en politisk fråga. Men tack för intresset. Men då säger jag så här avslutningsvis, Sverker. När vi pratades vid innan där så sa du så här: säg nu ingenting om att det är kanske sista gången jag står här som överbefälhavare i Sälen. Och det tänker jag precis göra. Nu är det kanske sista gången du står här som överbefälhavare i Sälen, Sverker. Och du har fått hålla tand för tunga alla år. Vad är det du inte har kunnat säga tidigare som du nu faktiskt ska säga eftersom du inte kan få sparken? Nej, jag upplever, jag hoppas också att de flesta i min omgivning, oavsett om de är i Försvarsmakten eller annorstädes eller för den skull i politiken, att Sverker är besjälad av att alltid hålla sig till de verkliga förhållanden och beskriva dem precis som de är. Och det upplever jag att jag har försökt göra här också. Sen ska man ha klart för sig att det finns alltid nyanser i det. Vilka saker är liksom färdigberedda så att de är publika, vilka inte. Men jag upplever inte att det har varit något bekymmer. Men den mest vanligtvis återkommande frågan har ju alltid varit ekonomi. Men jag upplever den diskussionen vi har nu, den ger sig på den också på ett adekvat sätt. Och då uppmuntrar jag ju både mina efterträdare och alla andra som blir inblandade i det här. Fortsätt på den vägen. För det är först då vi kan ta ställning till vilken ambition vi ska ha. Och då ändå åtminstone 9 månader kvar på ditt jobb, så fortsätt ända in i kaklet, Sverker, ända in i kaklet. Vi önskar dig all lycka till. Det kan vara helt förvissad. Vi har ju hört
hört i diskussion här både försvarsminister Peter Hultqvist men också överbefälhavare Sverker Göransson pekar ju på behovet utav att man har ett totalförsvar som fungerar, och då ingår ju också naturligtvis det civila försvaret och de insatser som görs utav civila organisationer, utav människor i allmänhet och andra. Och vi ska nu få lyssna lite grann hur detta kan tänkas fungera, utvecklas och så småningom stärkas. Och den som ska berätta om detta, hon heter Helena Lindberg, är generaldirektör för MSB och en välkänd person i dessa sammanhang. Varsågod Helena, ordet är ditt. Tack så mycket. Ers kungliga höghet, kära konferensdeltagare, mina damer och herrar. Civilt försvar. Civilt försvar handlar om samhällets förmåga vid krigsfara och krig. Hela samhällets förmåga. Förutom det militära försvaret. Det civila försvaret består med andra ord inte bara av MSB och några andra särskilt utpekade myndigheter. Det består av alla civila myndigheter som måste kunna fungera vid det här slags extrema situationer. Och alla landsting, alla kommuner, alla företag som bedriver samhällsviktig verksamhet, alla organisationer som kan bidra. Och alla människor som med sin egen kunskap och förmåga utgör grunden för vad samhället som helhet kan klara av. Jag skulle kunna spetsa till det och påstå att om överbefälhavaren nyss talade om 40 miljarder och hur de bäst används, 40 miljarder per år ur statskassan, så handlar mina 15 minuter här om hur vi bäst använder resterande knappa 4 000 miljarder svenska kronor ur vår BNP årligen. För att de pengarna samlat ska kunna bidra till, eller åtminstone inte motverka, ett samhälle som är bra på att motstå krigsfara och krig. Jag kommer dock inte att prata om allt det här, om hur vi får teknik och samhällsutveckling, föreningsliv och skola, infrastruktursatsningar, näringsliv att bli positiva krafter för att trygga och säkra vårt samhälle så att det bättre kan motstå påfrestningar och kriser. Jag kommer bara snudda vid det när jag kort beskriver hur jag ser på utvecklingen av det civila försvaret. Jag kommer att ta min utgångspunkt i den här rapporten som MSB lämnade till regeringen den 16 december. Det är vårt underlag till den försvarspolitiska inriktningspropositionen. Så kan det civila försvaret utvecklas och stärkas. Utmaningarna i arbetet är flera. Planering med fokus på höjd beredskap, det vill säga krigsfara och krig, det har inte bedrivits av civila aktörer på 15 år. Mycket kunskap har gått förlorad. Och det finns få särskilda civila totalförsvarsresurser kvar. Marginalerna i samhället blir också mycket mindre. Och beroendena mellan olika samhällsfunktioner större och mer komplexa. Även Försvarsmakten är beroende av att det övriga samhället kan leverera. Till exempel när det gäller försörjning, transporter, sjukvård. Det vi har att bygga på, det är den fredstida krisberedskapen som under senare år har bidragit till tätare och starkare samverkan på lokal, regional och central nivå. Mycket fungerar bra, men mycket behöver också bli bättre. I det korta perspektivet så är det viktigaste att säkerställa att det i samhället finns resurser och kompetens för att bedriva ett samlat beredskapsarbete för både kris och krig. När det gäller de säkerhetspolitiska hoten mot Sverige så behöver vi utveckla samhällets förmåga både i fred och vid höjd beredskap. Samhället måste redan i fred och inom ordinarie regelverk kunna ge Försvarsmakten stöd samt ha en utvecklad förmåga att motstå och hantera antagonistiska handlingar. Handlingar som kan vara en del av en motståndares angrepp mot landet. Exempelvis sabotage, terrorism, cyberangrepp,
påverkanskampanjer. Vid akut krigsfara och krig, när reglerna för höjd beredskap gäller, då måste samhället kunna ännu mer. Det handlar om att stödja Försvarsmaktens operativa förmåga och om att kunna hantera konsekvenser av krigshandlingar mot Sverige. Så som ni förstår så handlar det även för oss om att höja tröskeln för angrepp mot Sverige och stärka den samlade försvarsförmågan. Detta är inte bara en militär uppgift. På MSB arbetar vi nu med att få in det civila försvarsperspektivet tydligare inom ett antal utvecklingsområden som vi arbetar med inom krisberedskapen. Jag tänker på arbetet med samverkan och ledning vid olyckor och kriser, där vi just nu håller på att implementera på bredden gemensamma grunder för alla aktörer. Vi behöver nu också utveckla och anpassa detta arbete ytterligare så att dessa gemensamma synsätt också utgör grunden för ledning och samverkan vid krigsfara och krig. Ett annat område är skydd av samhällsviktig verksamhet, där MSB på regeringens uppdrag har tagit fram en strategi och en handlingsplan som vi nu håller på att förverkliga. Och i det arbetar vi också in de särskilda krav och förutsättningar som gäller vid höjd beredskap. Även arbetet med informations- och cybersäkerhet behöver ske längs med hela hot- och riskskalan. Civilförsvarsperspektivet skärper argumenten för flera utav de förslag som MSB har lämnat inom det området. Säkra kommunikationsmöjligheter mellan myndigheter, obligatorisk IT-incidentrapportering för att bara nämna några exempel. Och slutligen risk- och kriskommunikation. Det arbetet behöver nu knyta samman med ett arbete för att utveckla samhällets förmåga att möta informationsoperationer och påverkanskampanjer. Och det här kommer vi få höra mer om imorgon. För att nu snabbt få fart på arbetet och på större bredd komma igång med en planering för krigsfara och krig så krävs ett antal åtgärder som vi också lyfter i den här rapporten. För det första så behöver regeringen tydliggöra för de civila myndigheterna att planering för höjd beredskap ska genomföras. Klarlägga uppgifter och mål för respektive berörd myndighet samt ge anvisningar för arbetet på motsvarande sätt som redan idag görs för Försvarsmakten. För det andra behöver MSB med regeringens styrning som utgångspunkt utveckla och förtydliga vad som ska göras. Företrädare det civila försvaret på central nivå i förhållande till Försvarsmakten samt se till att kunskap byggs upp och vidmakthålls hos alla inblandade. Som jag sa tidigare så har ju mycket kunskap gått förlorad under de senaste 15 åren. För det tredje har samtliga beredskapsansvariga civila myndigheter, det är cirka ett 50-tal, länsstyrelserna ingår där, och de är särskilt utpekade av regeringen, de har ett ansvar för att nu planera för krigsfara och krig inom ramen för sitt arbete med krisberedskap. De behöver identifiera beredskapsåtgärder som kan vidtas i samverkan med andra berörda aktörer, inte minst privata företag. Och de behöver ha en beredskap för att vid behov, om det säkerhetspolitiska läget förvärras ytterligare, kunna påskynda planeringsarbetet. Det här är rätt så tuffa bud för alla inblandade, men det är vad som måste göras. Min uppfattning är också att flera av de beslut som regeringen behöver fatta för att tydliggöra uppgifter och ge inriktning åt det här arbetet kan tas omgående. Man behöver med andra ord inte vänta till riksdagen har beslutat om försvarsinriktningspropositionen. Så för att runda av, sammanfattningsvis, civilt försvar handlar om hela samhällets förmåga vid krigsfara och krig. Området rymmer stora utmaningar, men arbetet kan ge god effekt om det på ett smart sätt integreras med krisberedskapen. Ett stort ansvar vilar på regeringen, på MSB och på alla beredskapsansvariga myndigheter för att det arbetet ska få tillräcklig kraft. Tack för ordet.
Tack så mycket, Helena. Det är ju många som menar att i och med att man skrotar den allmänna värnplikten och man krympte ju den allt eftersom, så gick också väldigt mycket av förståelsen att man har ett eget ansvar förlorat när det gäller kriser och krissituationer. Så är det på det? Ja, i vart fall hos männen. Men kvinnorna hade kvar, menar du? Nej, men skämt åsido. Man kan väl säga så här att självklart så är kunskap och hur man får kunskap en viktig komponent i att bygga förståelse och också förmåga hos den enskilda individen. Och genom värnplikten så fick ju en stor del av, ja, mot slutet en krympande del då, men av vår befolkning ändå kunskap. Tänk, när jag växte upp för väldigt, väldigt länge sedan så hade vi på halvbordet under bakelittelefon, en sån här stor tung svart sak ni minns kanske. Då fanns det telefonkatalogen och så fanns det ett häfte Om kriget kommer som var otroligt läskigt att läsa men som man ändå läste. Är det så att vi behöver informera mer? Vi behöver kanske göra klart i skolor och redan på tidigt stadium att kriser kan uppkomma och du måste själv som individ också kunna vara beredd att delta och förebygga de här eller hantera de här? Svaret är ja, och detta är också ett väldigt viktigt uppdrag för MSB att sprida kunskap om både vår försvarspolitik, vår säkerhetspolitik, men också om vad man som enskild individ själv kan göra för att skydda sig. Och vi behöver sprida den kunskapen på bredden och på andra sätt än genom publikationer i telefonkataloger som ju faktiskt inte längre finns. Nej, vi får lägga det digitalt på något sätt. Ja. Jag tänkte också lite grann, vi ser ju också tecken här nu, ett ökat intresse för hemvärnet till exempel. Hur ska vi tolka detta? Självklart mycket glädjande att alla goda krafter utbildar, organiserar sig. Det är lättare för organiserade frivilliga att komma in väl i ett arbete när man ska göra en insats. Viktigt att ta vara på det engagemanget och inte bara inom hemvärnet utan naturligtvis inom en rad frivilliga organisationer. Mm. Är det så att vi har negligerat dem för länge, att vi inte sett det arbete som de gör riktigt? Det tror jag inte att vi har gjort. Vi ser kraften och styrkan. Jag tror att vi såg det inte minst i samband med skogsbranden i Västmanland där väldigt många frivilliga organisationer, FRG till exempel, frivilliga resursgrupper och andra kom dit. Och hemvärnet naturligtvis en stor del i arbetet med att hantera den händelsen. Mm. Så frivilliga organisationer är viktiga. Ja, vi behöver dem för att stärka vår förmåga. Mm. Har en fråga från golvet där. Varsågod, du ska ställa den. Ja, jag heter Anders Drottja och jobbar på Lantbrukarnas Riksförbund. Helena, du har rabblat upp och radat upp väldigt många saker som är väldigt bra och väldigt viktiga. Du ser många lösningar och det känns ju tryggt och många behov som behöver fyllas. Men en sak som du har missat möjligen, det är ju det här behovet att det verkligen finns folk i hela landet också. Vi ser en stor avfolkning av stora delar av landet. Och finns det inte personer som bor där, då kanske det inte ens är idé att kunna, ja, försvara eller, ja, hantera händelser som händer där. Utan, ja, vi från LRF säger att det är jätteviktigt att verkligen få bo folk, kan bo folk i hela landet. Det är mer ett medskick än en fråga. Alltså, de demografiska aspekterna är inte obekanta för oss. Vi ser naturligtvis denna fråga också som oerhört viktig. Man kan bara ta som ett enkelt exempel svårigheten att rekrytera deltidsanställda brandmän ute i landsbygden. Jättesvår fråga, men jag har inga bra lösningar som jag kan leverera här och nu, men vi är medvetna om problematiken. Mm. Vi kommer ju imorgon att diskutera ett krisscenario där vi kommer diskutera hur man kan agera vid olika händelser och olika. När det gäller utvärderingen av skogsbranden, när det gäller utvärderingen av olika krissituationer, så vad är de viktigaste erfarenheter man kan dra, vad är det viktigaste att uppmärksamma? Jag tror att det är viktigt att konstatera att vårt system blir inte bättre än de människorna som fyller systemet. Och då är det viktigt att ständigt arbeta med kunskap, med övning, att öva, utbilda. Men också att man har en grundsyn, en samsyn på hur man ska hantera situationen. Och det är därför jag lyfter fram särskilt här då ledning och samverkan som en fråga. Och där vi nu har haft ett stort arbete på MSB tillsammans med väldigt många andra aktörer för att sätta den här grundsynen. Den ska nu rullas ut på bredden och så att vi får till det ännu bättre. Mm. Säger jag lycka till dig i arbetet, Helena Lindblad. Tack så hemskt mycket. Lindberg, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack så mycket.
Och mina vänner, det är ett långt inledande pass här på tisdagen, men ni får inte glida iväg än, utan först så ska vi ta och diskutera och fundera lite grann kring försvarsbeslutet och Moderaternas inriktning. Och de som läst tidningen idag uppmärksammade möjligen en debattartikel skriven av nästa talare, Hans Wallmark heter han, och är försvarspolitisk talesperson M. Man kunde väl nog ana en ganska självkritisk omprövning, en lite smärtsam omprövning i den artikeln, Hans, eller hur? Så kan man läsa den. Kan man läsa på ett annat vis? Ers kungliga höghet, mina damer och herrar, kära vänner. Det här är inte mitt första deltagande på en sammankomst förtjänstfullt arrangerad av Folk och Försvar. Men det är första gången jag deltar på årskonferensen i Sälen som Moderaternas försvarspolitiska talesperson. Och därför tänkte jag ta chansen till några saker under de drygt 10 minuter jag nu har till mitt förfogande. För det första, precis som du noterade, jag tror att det finns anledning för oss moderater att vara självkritiska. Om detta skriver jag också idag på Svenska Dagbladets brännpunktsida. Det kan vara tid för klarspråk från vår sida. Vi har inte alltid lyckats förklara förändringarna. 2001-2006 var jag kommunstyrelsens ordförande i Ängelholm. Jag var en av alla dessa lokala företrädare som för 15-20 år sedan konkret fick lära sig att svensk försvarspolitik då var detsamma som förbandsnedläggningar. Hos oss kom skånska flygflottiljen F10 att avvecklas. Ett besked som gavs ungefär samtidigt som de sista kostsamma arbetena och investeringarna avslutades med att bli en modern JAS Gripen-flottilj. Går man igenom vad som skett under dessa år blir listan lång på vad som lagts ner, avskaffats och tagits bort. Det är härifrån vi kommer. Viktigt för att veta var vi står idag. Väsentligt för att förstå vart vi nu borde vara på väg. Inte minst med tanke på att ett nytt försvarsbeslut nu ska förberedas. Det försvar som alliansregeringen hade att hantera i samband med regeringsskiftet 2006 mötte inte de krav som moderna konfliktsituationer ställer. Under hela 2000-talet minskade de uttagna värnpliktskullarna drastiskt till endast en bråkdel återstod. Tillgänglighetskraven formulerades i år snarare än i månader eller dagar. 2009 års inriktningsproposition var motiverad i sak. Den nya insatsorganisationen bemannas huvudsakligen på frivillig väg. Glädjande nog ser vi, i kontrast till vad som oftast påstås, ett stort intresse för framtidsyrkena som soldat, sjöman och gruppbefäl. Men därmed inte sagt att det saknas utmaningar och problem att hantera. Stora reformer är sällan enkla att genomföra. Det borde vi ha varit bättre på att konstatera. Den stora risken med att också anlägga detta historiska perspektiv är att det lätt uppfattas som en bortförklaring. Låt mig därför erkänna, just förmågan att beskriva verkligheten på ett sätt som människor känner igen sig i har inom försvarspolitiken stundtals varit svår för oss moderater. Det leder också till en viktig slutsats. Vi har som parti en hemläxa att göra. Jag tillsammans med mina moderata kollegor i riksdagen, vara flera är här på plats i Sälen, är beredda att påbörja det arbetet. Och för det ändamålet behöver vi också bistånd i form av andras kunskaper, erfarenheter och insikter. Vi är beredda att både ta emot dem som kommer till oss med sina tankar, som att även aktivt bedriva vad som kan sägas vara uppsökande verksamhet. Se upp, mina vänner. Vi kan komma och knacka på er dörr och efterfråga era synpunkter och be om er hjälp. Ett nytt försvarsbeslut ska fattas av riksdagen under våren. Moderaternas ambition är att medverka till ett så bra som brett beslut som möjligt. De kvinnor och män som på olika sätt och i olika funktioner axlar ett viktigt ansvar som del av försvarsmakten ska känna att det finns en politisk stark uppslutning. Jag inser också utifrån försvarsberedningens arbete och de underlag som kommit in från bland annat försvarsmakten att det kommer att bli viktiga avvägningar mellan det som måste ske här och nu och uppbyggnad och utbyggnad av kapaciteter vi behöver lite längre fram. Det är lätt hänt att debatten gärna kretsar kring enda siffror och budgetkonsekvenser när nog så viktigt att också fundera på bokstäverna bakom och dessa kapacitetskonsekvenser. Trots aviserade förstärkningar anser Försvarsmakten att den ekonomiska ramen är otillräcklig. Konkret föreslås också en växling i närtid från anskaffning av materiel samt internationella insatser till förbandsverksamheten. Som jag uppfattar det är inte den stora utmaningen för Försvarsmakten idag att attrahera personer som genom utbildning och tjänstgöring vill vara med om att göra skillnad.
Utmaningen är att behålla och förmå soldater och sjömän att stanna kvar. Den nya insatsorganisationen är ännu inte uppfylld. Det handlar även om hur vi kan få fler att fullfölja sina kontrakt och att kunna rekrytera människor med rätt kompetens till Försvarsmakten. Det handlar om att vara en attraktiv arbetsgivare som ger ett mervärde till sina anställda. För att kunna attrahera och på sikt behålla kompetent personal måste Försvarsmakten därför kunna erbjuda en bra och tilltalande helhet. Det handlar om allt från god utbildning och möjligheten att kunna göra en internationell insats till att det finns tillgång till bra boende och en rimlig lön. När det gäller att behålla personal på sikt är möjligheten till karriärväxling central. Redan från det att man anställs inom Försvarsmakten måste det finnas en långsiktig plan som gör att den nyanställde känner att man kommer att få en gångbar utbildning och utvecklas i sin profession över tid. Det gäller att också på olika sätt uttrycka uppskattning. Äntligen finns en veteranpolitik på plats. Och det finns anledning att påminna om hur stolta vi är över vad som utförs av kvinnor och män som våra soldater. Sjömän och officerare. En särskild respektfull tanke till de som deltar på uppdrag utomlands. Inte minst de många som nu kommer att befinna sig i Mali. Det vi gör måste ske mot den bakgrund som vi ser. En ny normalbild har etablerats i Östersjöområdet. Vi ser en ökad militär aktivitet på och över Östersjön. Ryssland i synnerhet har utökat sin övningsverksamhet och genomför nu större och mer komplexa övningar med materiel som inte används i området sedan kalla krigets dagar. Det ryska agerandet är också mer offensivt än tidigare. Ryskt militärt flyg har vid flera tillfällen kränkt andra Östersjöstaters luftrum och man flyger med avstängda transpondrar, vilket orsakar problem för den civila luftfarten och är direkt farligt. Den av Försvarsmakten bekräftade kränkningen av svenskt territorialvatten ska ses som en del i den nya säkerhetspolitiska normalbild som vuxit fram i Östersjöområdet den senaste tiden. Men incidenten i sig är också en påminnelse om vilka hot Sverige måste kunna möta idag och imorgon och vilken kapacitet vi har och måste ha att möta den. Det finns idag ingenting som tyder på att reformeringen och moderniseringen av de ryska styrkorna avtar. Av den anledningen finns det skäl att lyfta ett varningens finger för att vi bara tittar på det som måste göras här och nu. Och därmed kommer att bortse från vilka kapaciteter vi själva måste ha bortom 2020 i form av materiel i luften, på vattnet och under vattnet. Tre ytterligare områden jag vill peka på inför det kommande försvarsbeslutet. För det första, som sagt, det samlade försvaret består både av militärt försvar och civilt försvar. Det civila försvaret är den verksamhet som genomförs i syfte att möjliggöra samhällets förmåga att hantera situationer då beredskapen höjs. Försvarsberedningen framhöll i maj 2014 behovet av att stärka det civila försvaret. Beredningen pekade på vikten av att förbättra styrning, planering och samverkan och dessutom se över och tydliggöra ambitioner och lagstiftning. Det kan till exempel handla om försörjningssäkerheten för elektricitet och livsmedel eller samhällets förmåga att stå emot påverkansoperationer av främmande makt. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har inkommit med sitt underlag och vi har just fått redogjort för det om det civila försvaret inför försvarsbeslutet. I tider av terrorism, propaganda och attacker på det fria ordet finns all anledning att fundera kring det psykologiska motståndets förmåga. För det andra, hemvärnet. I försvarsberedningens rapport pekas på att hemvärnsförbanden bör utvecklas ytterligare för att kunna lösa mer kvalificerade uppgifter. Hemvärnet med de nationella skyddsstyrkorna utgör en stor del av arméstridskrafterna och en mycket viktig resurs för försvaret av det svenska territoriet, inklusive skyddet av flyg- och marinstridskrafternas basområden samt kritisk infrastruktur och viktigare skyddsobjekt. Hemvärnsförbanden utrustas nu till del med direkt anskaffad materiel anpassad för hemvärnet med de nationella skyddsstyrkornas särskilda behov. Detta ökar hemvärnsförbandens operativa effekt. Och det finns anledning att fundera på hur vi kan gå vidare här. För det tredje, underrättelser. Försvarsmakten lyfter i sitt underlag fram att försvarsunderrättelseförmågan bör stärkas. Detta skulle bidra till att förbättra beslutsunderlag till såväl regeringen som Försvarsmakten. Överbefälhavaren Sverker Göransson i samband med exempelvis den konstaterade kränkningen betonat att ett eventuellt angreppshot är fortsatt lågt men att vi står inför växande underrättelsehot. Det kan därför handla om olika former av förstärkt signalspaning, exempelvis genom förbättrad utrustning på vårt signalspaningsfartyg.
Med allt detta sagt finns det ändå ett konstaterande i Försvarsmaktens underlag som på många sätt är lika centralt som oroande, och jag citerar direkt. Bortom 2020 minskar fortsatt Försvarsmaktens operativa förmåga relativt förmågutvecklingen i närområdet, vilket medför att riskerna ökar. Detta är särskilt påtagligt vad avser uppgifter i högre konfliktnivåer. Slut citat. Årets försvarsbeslut och inriktningen för kommande år kommer att hantera en del utmaningar. Fördjupat samarbete, gemensam planering, träning och övning med andra länder, kanske särskilt Finland, men också i övrigt med viktiga grannländer i vårt närområde som är medlemmar av NATO, kan hantera en del. Långsiktigt går det inte att väja för den viktiga vägvalsfråga som ytterst formuleras i ambassadör Bertelmans utredning. Om vi tror på samarbete och att säkerhet byggs med andra, om vi tror på den internationella dimensionen, om vi i likhet med försvarsberedningen inser hur flöden påverkar oss positivt i form av exempelvis handel och mänskligt utbyte och negativt i form av exempelvis terrorism och pandemirisker, är det ärligt talat obegripligt att göra halt någonstans i mitten av tankekedjan och med en hörbar smäll från regeringsförklaringen slänga igen NATO-dörren. Försvarsminister Peter Hultqvist sa senast i lördagsintervjun fortsatt nej till NATO och ja till svensk alliansfrihet. Detta i ett läge när osäkerheten i omvärlden är större än på mycket länge och när det står klart att vi på sikt inte ensamma kan lösa de säkerhetsutmaningar Sverige står inför. Det är skillnad mellan att vara samarbetspartner och att vara en fullvärdig medlem. Som medlem av NATO skulle Sverige få medbestämmande då viktiga beslut tas och ha tillgång till all relevant information. Slutningen och mest viktigt, Sverige skulle vara en del av det kollektiva försvaret med de säkerhetsgarantier som det innebär. Vi har nu ett gemensamt politiskt ansvar att se över hur Sveriges försvar kan stärka sin osäker tid. Att utreda ett svenskt NATO-medlemskap är, vill jag hävda, en del i att axla just det ansvaret. Det finns ett fönster för Sverige att ansöka om medlemskap ifall vi vill i NATO under de kommande åren. Intresse finns från andra medlemsländer att öppna för någon som kan och vill bidra. Allt för sällan ställs frågan hur länge ett sådant fönster är öppet. Skulle Ryssland i dagens läge acceptera de baltiska länderna som medlemsstater i NATO om de inte redan hade blivit medlemmar 2004? Som Moderaternas nyvalda partiledare Anna Kinberg Batra konstaterat, vi kan inte låta ett rädslans arv från förr förhindra oss från att stärka den svenska säkerhetspolitiken på sikt. Och hennes första säkerhetspolitiska besked var att det är dags för en studie över de konkreta förutsättningarna för ett svenskt NATO-medlemskap. Det är dags nu. Jag noterar att regeringen igår sa kategoriskt nej till denna tanke. I dagens tidningar kan glipor till öppningar skönjas. Vem vet vad som kan höras från socialdemokratiskt håll redan imorgon? Försvarsminister Peter Hultqvist brukade ofta som den uppskattade ordförande i försvarsutskottet han var utropa våga se verkligheten sådan den är och släpp skygglapparna. Just det, just så. Vi har att förbereda och fatta ett nytt försvarsbeslut. Gärna så brett politiskt som möjligt givet ett bra innehåll. Det är en sak. En annan också viktig att fundera och utvärdera behov av kommande vägval som ett NATO-medlemskap. Att inget vilja göra, att inte önska ytterligare belysa och fördjupa måste trist nog beskrivas som tanketomt. Försvarsministern säger att vi inte är ensamma. Bra! Jag tror nämligen att ensam inte är stark. Jag tror att ensam är svag. Eller för att travestera en tidigare statsminister, ensam är att vara skuldsatt, moraliskt och säkerhetspolitiskt. Tack! Ja, tack så mycket Hans Wallmark efter den brinnande appellen. Det är kanske inte så mycket att tillägga och dessutom har vi runnit ut på tid. Men däremot så skulle jag säga så här. När jag lyssnar på dig och när jag läser din artikel. Om man bortser från N-ordet så låter det ändå som ni är ganska överens om vad försvaret behöver göra och ta itu med framöver. Det låter i så fall väldigt bra och det kommer i så fall de kommande veckornas samtal att visa. Jag går in i dem, och det gör Moderaterna också, med stor respekt för de andra partierna men också en önskan om att se om det går att finna breda överenskommelser. Det är bra för landet, det är bra för Försvarsmakten, men det ska vara både brett och bra. Då får vi se om det blir brett och bra och vi önskar lycka till med det. Tack så mycket Hans Wallmark.
Och nu, mina vänner, så tar vi en kort paus. Vi tar en 20 minuters paus klockan 14.30 exakt. Så drar vi igång här igen och då ska ni få träffa försvarscheferna från fyra nordiska länder. Välkommen tillbaka då.